uppgift åtta. Vi skulle derivera den här, så jag har lagt deriveringsreglerna här så att ni känner igen er. Så har vi a först. Y är lika med negativ 4, x upphöjt till 3, är därmed 12, x är därmed 5. Och det är det första som gäller här, första regel. Så har vi y prim är lika med. Så har vi negativ 4 multiplicerar med 3, x upphöjt till 3, subtraherar med 1. Är därmed 12, x upphöjt till 1, subtraherar med 1. Och sen är därmed 0. Derivaten av en konstant är 0. Kan ni inte det än så går ni tillbaka i min genomgång. Varför? Jag har haft genomgång i den. Så y' är lika med negativ 12. X upphöjt till 2 är därmed 12. X upphöjt till 0 blir 1. Där är vi klara med den. B. Y är lika med 2y upphöjt till x subtraherar med 2y upphöjt till negativ 2x. Och då med y, de två som vi har här nu, vi kommer att använda. Så y prim är lika med 2 multiplicerar med y upphöjt till x subtraherar med 2 multiplicerar med negativ 2. Alltså k går ner. Multiplicerar med y upphöjt till negativ 2x. Så har vi 2e upphöjt till x, adderar med 4e upphöjt till negativ 2x. Hyprim. Och då tar vi c. Tar vi c där. Tar vi y är lika med 9x upphöjt till 2 tredjedelar. Oj. 2 tredjedelar, adderar med 2e upphöjt till x halv. Så det är båda nu. Det är båda som vi kommer att använda. Den första och den tredje. Så har vi y prim är lika med 9 multiplicerar med 2 tredjedelar. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar. Subtraherar med 1. Exakt samma så. Som första regeln säger. Så har vi 2 multiplicerar med 1 halv. Vårt k är 1 halv. E upphöjt till x dividerat med 2. Alltså, x dividerat med 2 kan man skriva så här. X dividerat med 2 kan man skriva som en halv x. Så det här är k. Det är därför vi har haft k här nere. Så, förkortar vi, eller förenklar vi, så har vi 3 där. Så har vi 6, alltså 18 dividerat med 3 är också 6. Multiplicerar med x upphöjt till. Om vi förlänger den här med 3, förlänger den med 3, vi får negativ en tredjedel där. Adderat med en halv 1, så har vi e upphöjt till en halv x bara. Det är e'. Ja, min lösning kommer inte överens med bokens lösning. Men jag tycker att min lösning är bättre än deras. Från x så plötsligt blev det. Ja, det är fel.